allihopa och välkomna till en ny vlogg. Idag är det tisdag den 20 juni och klockan är 8. Jag har precis gått upp och ätit frukost lite så. Och jag tänkte ju då vlogga idag för jag ska åka in till stan och möta min syster Lin. Och vi ska ha en lite mysdag idag tänkte vi, för att hon åker snart iväg och är borta jättelänge. Så då tänkte vi att vi ska passa på att vara med varandra så mycket vi kan. Hon ska både till Gotland i 2 veckor och sen England på språkresa i 3 veckor. Ja, men då tänkte vi bara ha en mysdag idag så att vi får spendera så mycket tid som möjligt med varandra innan hon åker. Och jag är ledig från jobbet idag i och med att jag jobbar helg. Så det är jätteskönt. Så jag ska snart bege mig och cykla in till stan. Lin och jag försöker ju liksom träna varje dag och har börjat äta mycket bättre efter USA. För att i USA gick det verkligen ut för och nu känner vi bara att vi måste börja ta tag i våra liv igen. Så vi har börjat äta bättre och sen så vill vi få in lite träning varje dag. Så därför tänkte vi att vi ska cykla till och från stan. Och det blir väldigt bra motion. Jag gjorde det när jag gick i gymnasiet in i stan. Då cyklade jag till och från stan varje dag nästan. Och det är jättebra träning så det blir säkert toppen. Jag är ju lite nervös över att min kamera inte ska hålla idag. Men jag tror att jag har fixat den utan att lämna in den på lagning. Men vi får väl helt enkelt se ifall det funkar idag. Jag hoppas verkligen att kameran håller, för det var så tråkigt i New York när den slutade fungera. För att, ja, men det var ju ändå 2 vloggar som försvann. Jag har ju 2 stycken typ halva vloggar. Men det är inte så här någonting som jag känner att jag vill lägga upp för mycket vad filmat från mobilen. Och det blir så dålig kvalitet och det känner jag inte att jag vill lägga upp, för det blir inget kul att kolla på. Så jag skippade det faktiskt. Men jag hoppas att kameran håller idag så att jag får upp en liten vlogg i alla fall. Och idag fyller även min pojkvän Niklas år. Jag fyller 24 blir det. Och jag har inte lyckats få tag på honom än, för han är i Trollhättan med sin mamma. Ja, jag vill ju ringa och säga grattis, men vi får se om han svarar snart. Jag hade lite svårt att bestämma mig vad jag skulle ha på mig i och med att jag ska cykla. För att mina byxor brukar oftast bli förstörda när jag cyklar. Jag satte bara på mina fulaste Big Book, alltså så här svarta byxor som jag inte är rädd om. Och så tog jag på mig min nya jeansjacka från Levi's som jag köpte i USA. En topp som kommer ifrån Gap som jag köpte i Paris förra sommaren. Så det här blir en somrig, mysig liten outfit. Jag måste hitta min plånbok, för det känns som att jag har tappat bort allting sedan jag kom hem från USA, för vi har så mycket att fixa i med att brorsan har precis flyttat hem. Och han har tagit mitt gamla rum. Jag har flyttat in i vårt gästrum. Så, alltså kolla mitt rum, det är verkligen kaos. För jag liksom ingenstans och lägger mina prylar. Så jag vet inte riktigt vart min plånbok är. Och jag har ingen aning om varför jag precis gick runt i solglasögon inomhus. Jag kom på att jag köpte ju glass med Lin häromdagen. Och då använde jag min plånbok under och vände någonstans ner i hallen. Found it in the kitchen. Okej, men vad gött, då ska jag börja bege mig. Alltså gud, det ser ut att vara fint väder ute idag. Det stod på väderprognosen att det skulle regna idag. Men vad skönt att det inte regnar, för det är ingen lust med. Okej, nu ska jag röra mig ner mot källaren och hämta min lilla cykel. Min cykel i Karlstad blev ju snodd, vilket är jättetråkigt. Det är så jävla typiskt, jag hatar verkligen människor som snor cyklar. För det är min andra cykel som blir snodd och det är så jävla trist. Det är dyrt med cyklar och det är så tråkigt när det händer. För jag hade ett jättebra lås, men den blev ju snodd ändå. Så himla irriterande. Så jag får låna min mammas gamla cykel. Och mamma tvingar mig att ha cykel igen, vilket är bra egentligen. Jag vet ju det, för att det är läskigt att cykla i Stockholm. Alltså jämfört med Karlstad, det är ju så mycket folk här och bilar. Och speciellt om man ska åka in till stan. Viktigt att ha cykel igen. Jag tycker jag ser fett cool ut i cykel igen. Yeah, våga vara cool med cykelhjälm alltså. Nu har jag precis träffat Lin. Och vi sitter på Espresso House och fikar. De öppnar inte affären än. Klockan är 9:30. Och det tog bara 20 minuter för mig att cykla in till stan. Det gick jättefort. Men nu sitter vi i alla fall och tar kaffe och väntar på att affärerna ska öppna. Lin råkade ju spilla ut sin kaffe över hela mig, så det är lite blött här på golvet. Thanks Lin. Vi är inne på Åhléns City. Jag hittade precis ett par jättefina Nike-skor, 40% som jag ska köpa. Skitbra. Asbilligt. Vi är fortfarande inne på Åhléns och håller på att kolla på en present till mamma. Hon fyller år på söndag. Så vi funderar på antingen ett par lilla rosor eller så är det jättefin Nu är vi inne på H&M och shoppar lite. Jag ska kolla efter en vit jeanskjol, för jag hittade ingen fin i USA. Så jag ska kolla efter den. Jag hittade 2 stycken klänningar på det jag inne på H&M som jag tyckte var jättesöta. Den där var skitfin. Den var fett söt. Jag såg att det var full storlek 40 i alla fall. Oj, den var jättecute. Ja.
100 spänn? Ja, 100 spänn. Billigt. Jumpsuit, va? Ja, det alltså, den var jättefin. Också 100 spänn. Jag kanske ska prova en utan brallor. Så ja, så jag gillar att ha brallorna över. Så att jag verkligen ser hur den ser ut. Ja. Jag var också tvungen att prova jumpsuiten som din prova. Den ska jag ha. Mm, den var jättefin. 150 kronor kostade den visst. Ja. But it was very cute. Jag kan dock inte ta min brallorna. Det är så fint väder idag. Ja. Ja, och jag köpte den här jumpsuiten på H&M. Mm. Vart vill du in nu? H&M igen. Nästa H&M och H&M Home. Ja. Well, it's good in this. Really good. Thank you. Den här drömkjolen liksom. Men du kan ju prova den. Det här jeanskjolen som jag letat efter hela mitt liv. Nu är vi inne på H&M igen. Din provar en bikini överdel. Och jag provade en tröja. Jag håller på att prova en tröja med volanger. Den här kostar bara 150 kronor. Den var söt, men den var ganska genomskinlig. Vad tyckte du, Lin? Den är skitsöt. 50 spänn. Det är jävligt billigt. Stoppa in din sådär lite snyggt, va? Ja, ja, jättefin. Nu håller jag på att prova en jeanskjol också. Den här var på rea, kostade 200 kronor. Jag orkade inte ta mig byxorna helt. Den här tyckte jag var jättesöt. Den passade mig. Den var lite kortare och jag som är kort passade jättebra till. Jag tog inte riktigt vad man ska ha till. Vad har man till jeanskjoling? Men lite så här kortare tröja, typ den här. Mm. Ah. Ja, ja, ja. Ja, den här ska jag nog köpa. Jag tycker lika shopping att du har. Ja, verkligen. Men nu håller vi båda på att svimma, vi måste på toa, så vi ska hitta någonstans och försöka äta. Nu lät det någonting nyttigt. Ja, så håller på att leta efter det. Nu är vi inne på paradiset också och käka lunch. De hade någon sallad och så för 95 spänn, så det tänkte vi kolla in. Nu är vi då inne på paradiset och har beställt in varsin pokebowl, heter det så? Ja, pokebowl. Jag tror att det är det i alla fall. Det är typ med kyckling och ris. Linn och jag tog lite olika toppings, men det ser jättegott ut. Så här ser min ut. Och så här ser Linns ut. Yummy! Vi har precis ätit upp och det var verkligen så gott. Ni borde verkligen prova det istället, för jag tyckte det var, alltså inte prisvärt, men det var väldigt god mat. Nu är vi inne på en jättegullig affär inne på Hötorget, eller? Nej, på Plattan. Hötorget. Så hittade en bricka som jag la på mitt marmorbord. Ja, den är jättefin. Alltså jag tyckte typ att det var lite så här retro snyggt. Är det plåt eller? Mm, jag tror det. Ja, men det var bara coolt liksom. Den kostar bara 200 spänn. Inte så jävla mainstream. Visst borde hon köpa den? Men alltså det blir så himla snål när jag kom till. Ja, men det är jätte... Fattar snyggt att bara ställa. Ja, alltså, men det är jättefin. Jag tycker mitt marmorbord ser så tanigt ja. Ut. Jag hade tänkt att gästvlogga lite idag. Jag har jättesvårt att kolla in i linsen. Nu är det ju så att jag har ju en paus på min kanal. Jag har gett upp hoppet lite. Nu är vi i stan och det är jättemysigt. Jag ska då köpa ett par Adidas-skor idag, hade jag tänkt, för 1000 kronor. Kolla hur mycket fina kaktusar de har. Den var fin. Och den var för övrigt. Slimpan prova skor. Fast de passar. Ja, vita diva skor. De är ju assnygga verkligen. Prova in ett par svartvita istället. För de hade inte i hennes storlek helt vita. Så det är precis sådana som jag har. Fast mina är lite utslitna efter summerburst. Jag tycker de vita är lite mer diskret och snygga. Men jag tycker de svartvita är mycket coolare. Faktiskt. Köpte sina Adidas-skor. De var jättefina. De är likadana skor. Nu har jag provat den här tröjan i vitt här på H&M. Den som jag provade i blått här på H&M. Så jag gillar ju den blåa också. Mm, den är fin. Väldigt cute färg. Men det här är small. Och det här är extra small. Extra small satt mycket bättre på mig. Men jag tycker ändå båda satt bra. Mm. Alltså... lite stor alltså. Den blir liksom lite plufsigare. Men 150 spänn är ju jättebilligt. Ja, det är ju ingenting. Liksom. Den är jättefin. Den är lite see-through då, men... Alltså, jag tyckte typ att den vita var finare då. Jag tycker du ska ta den. För det känns som att jag har så mycket färgglada toppar, så vit. Det är dags för en vit topp. Nu ska vi cykla hem igen till Bromma. Ses där. Wow! Vi är hemma igen! Vi är jättetrötta och jävlar vad det regnar ute. Nej. Alltså, det är jättesoligt ute, men... ösregnar ju. Vad fan, det ser typ ut som att det snöar. Det är typ såhär Singapore-regn känns det som. Vi var jättesugna på att gå ner och bada för att vi blev så varma av att cykla, men vi bangade det. Bara för att det regnar så mycket. Ska vi ta lite catwalk, Lin? Visa vad vi har köpt för någonting. Vi har köpt ganska mycket. Så det här är det första jag köpte. Lin köpte en likadan. Och den kommer från H&M. Alltså vi köpte typ allt på H&M idag. 150 spänn. Jumpsuit med fickor. Jag tror jag ska ha den här på midsommar, om det är bra väder. Sen så köpte jag de här skorna. Alltså jag är typ lite osäker på de här ändå. Det är så här Nike Air Force. Jag har haft låga tidigare. De hade höga i min storlek på 40%. Vilket är fett värt. Ska du inte knyta dem också? Jo. Men kan inte ni kommentera där nere vad ni tycker? Om det är snyggt med höga. Eller är det liksom för street style med höga? Typ som till en jumpsuit. Är det snyggt?
med höga då? Eller vill man inte ha låga? Nej. Skor. Ja. Vad tycker ni? De är skitcoola. Kommentera gärna i alla fall vad ni tycker. För att jag är jätteosäker. Och så köpte jag jeanskjolen. Den här var på rea. 200 spänn. Very cute. Jag letade efter en jeanskjol jättelänge. Och sen så köpte jag den här vita tröjan. Och den kostade 150 spänn. Vilket är very cheap. Jag känner mig het som en het. Jo, ja. Jag vill in och åka och bada. Vi har på oss samma jumpsuit. Som köpte idag. Här är Emma och cyklar med sin töntiga cykel igen. Nej, jag skojar! Nu är vi då alltså på väg till klipporna och ska bada. Det blev ingen badning för mig och Lin, för jag la min kamera och min mobil på Ilins cykelkorg. Och Lin åkte upp för en hög trottoarkant. Allting åker ut och hon cyklar på min kamera. Så min kamera är typ ännu mer paj nu. Vilket suger. Den funkar ju dock fortfarande på något mirakulöst sätt. Men den är väldigt kvaddad. Så typiskt. Så vi blev på jättedåligt humör och åkte hem igen. Så det blev ingen badtur för oss. Så jag tänkte sätta mig och redigera den här vloggen nu. Och sen så får vi se vad jag hittar på. Men just nu är jag bara depp mode. Så vi hörs när jag är på bättre humör igen. Okej hörni, nu har jag blivit på lite bättre humör. Efter min kameraincident. Jag har precis tvättat bort mitt smink. Och satt på min pyjamas. Men innan jag går och lägger mig så tänkte jag prova en tandblekning. Som kommer ifrån Carbon Coco. Och den här videon är faktiskt i samarbete med Carbon Coco. Så jag ska visa er hur jag bleker mina tänder med det här. Jag har aldrig provat det tidigare. Jag är ganska ny med det här med tandblekning. Så jag tänkte att det var en rolig grej att testa. Så jag antar att vi provar, ser hur den här är. Och så kommer jag med en liten recension. Ja, i och med att jag är ny med det här så får vi se hur resultatet blir. Jag tänkte att jag kanske kan prova den här i 2 veckor. Sen så kan jag återkomma i någon vlogg och säga vad jag tyckte om den. Så att ni får en bra recension på produkten. Och jag länkar ju såklart hur ni kan beställa den här nere i beskrivningen. Så här ser den ut. Det är liksom ett svart pulver kan man säga. Och den här produkten är helt naturlig och testas inte på djur eller något sånt. Så det var väl det som fick mig att lockas till själva produkten. I och med att det känns lite läskigt det här med tandblekning. Sen så ingår det även en snygg liten tandborste. Då provar vi helt enkelt det här då. Först ska jag doppa tandborsten i den här lilla, det här pulvret. Och sen ska jag helt enkelt börja borsta dem. Shit, jag känner mig sexy det här så. Nu ska jag bara skölja munnen då helt enkelt. Okej, så här blir resultatet. Alltså det är ganska svårt att säga liksom efter bara en gång hur resultatet blev. Så jag tänkte att jag hör om igen i någon vlogg om 2 veckor ungefär. Och ser om jag tycker att det har blivit något resultat. Och ja, men så kan jag göra en liten recension på produkten. Men jag måste ändå säga att jag tycker att tänderna känns lite vitare faktiskt. De känns fräschare, uppfriskade. Jag tror att det här kommer vara en riktigt bra produkt som jag kommer gilla. Men nu tänkte jag gå och lägga mig. Så tack så jättemycket för att ni kollade på den här vloggen. Så ses vi i nästa video. Puss på er!